IF Elfsborg har sparkat igång den här matchen. Längre bollen igen för Ockels att jobba på. Lite högt stående Djuren försvaret. Ockels inlägg är bra. Där har vi 1-0 för Elfsborg. Där har vi 1-0 för Elfsborg. När Djurgården står högt med försvaret, som vi hörde att man gärna ville. Ja, då går det lätt så här mot de gula. Mycket folk med. Bernhardsson lämnar över för Larsson som rullar in på Per Frick. Flaggan stannar ner i hela vägen. Brytning, Kajp. Viktig brytning. Framförallt. Oj. Larsson är där och Elfsborg har straff. För första gången i en match innehållande Elfsborg den här säsongen. Klippa i ett klartecken. Jeppe Ockels. Elfsborg leder med 2-0. Danielsson såg till att det inte blev farligt. Här kommer bollen i straffhållet istället för Djurgården. Brahim Larsson, Frick. Fast den här bollen, släpper den lite snålt kanske ut på kanten. Bernhardsson hinner ha den kvar i spel. Och vilket spel sen! Vilket spel sen! Elfsborg leder med 3-0. De dansar in det här tredje målet. Nästa boll fram mot Bernhardsson. Nej. Bernhardsson. Vinner man bollen också. Och där är matchen, vågar jag påstå, trots att det är 25 kvar. Vad sa vi om målsnittet? Vad sa vi om inhoppet? Sven Gudjonsen. 4-0 till Elfsborg. Här är det fler som visar upp sig. Danli har tagit en lång och kraftfull löpning. Wikheim håller bollen. Släpper här för Kurbanli. Och så rensas den på linjen av Hult. Och istället för en hörna så kommer slutsignalen från Klitte. Det blir igen för Elfsborg en 4-0-seger på bortaplan. Ja, otroligt starkt av IF Elfsborg som öppnar matchen i högsta tempo och sen